Denna träskulptur föreställer ett havererat kronhjul och symboliserar förfallet bland skånska väderkvarnar. Skulpturen är gjord ur den ekaxel som monterades in i Helgarps mölla då den byggdes 1784. Eken som fälldes för detta ändamål slog rot alldeles i början på 1400-talet. Kartan visar 117 lokaliseringar av väderkvarnar som man kan hitta runt om i Skåne. Söder om en linje Ängelholm till Kivik byggdes mestadels väderkvarnar då fallhöjderna i åarna ofta var för låga för vattenkvarnar. En del kvarnar består bara av rester av ett stenfundament. En del står kvar som minnen av en annan tid. Mörkna och luggslitna med trasiga vingar eller helt nakna utan vingar. Några har byggts om till annan verksamhet och några har blivit bostäder. Men runt 40 möllor är välbevarade och prydliga och ger karaktär åt det skånska landskapet. I flera möllor sätter man segel på somrarna och mal säd till mjöl. Detta är Kronotorps mölla utanför Malmö. En del är bara vackra silhuetter som ger karaktär åt det skånska landskapet. 9 skånska möllor har fått status som byggnadsminne eftersom de är unika på olika sätt. Helgarps mölla är också klassad som byggnadsminne. Möllan är en stubbamölla som kom i drift 1784. Det var kaptenen Samuel von Kvillfeldt som byggde den. Han var vid denna tid bosatt på Helgarpsgården en halv kilometer från möllan. Kvarnen var i drift något år in på 1940-talet. Men redan 1939 kunde historien tagit slut. Europafilm med Edvard Persson hade köpt möllan för att den skulle eldas upp i en scen i filmen Kalle på Spången. Detta kom till hembygdsföreningens kännedom. Man samlade in 3000 kronor och åkte till skiveriet på Spången där Edvard Persson bodde. De lyckades få honom på andra tankar om de kunde ordna en annan mölla istället. Det blev möllan i Kingelstad som blev offret. Helgarpsmöllan gick efter detta tillbaka till sista möllaren, Ernst Johansson, som fortsatte att mala ett par år till. Hösten 1951 utannonserades möllan till försäljning och återigen tog hembygdsföreningens initiativ och köpte möllan. Så 1952 övergick den i föreningens ägo, men då var möllan i stort behov av renovering. De flesta av de välbevarade möllorna i Skåne är av typen holländare. När man drejar vingarna i vind gör man det genom att vrida på hettan, toppen på kvarnhuset. Detta blev den vanligaste kvarntypen i Sverige under 1800-talet. Helgarps mölla är en stubbamölla. Det är en äldre konstruktion och den kallas så för att kvarnhuset hänger på en stubbe. För att dreja vingarna i vind vrider man hela kvarnhuset som man ser på filmsekvensen. Som ägare är hembygdsföreningen ansvarig för att möllan hålls i gott skick och vi arbetar aktivt för att underhålla och informera om möllan och dess historia.